Kära tittare och lyssnare, KOK är här tillbaka. Den här gången med Jonas Karlsson. Välkommen Jonas. Tack så mycket. Du Jonas, det blir ju en snabb revansch efter förlusten mot Olofström när vi senare slog Kungälv hemma här med 6-0. Ja, det stämmer. Jag tycker vi var ju taggade såklart efter den mindre bra insatsen mot Olofström, så alla ville ju liksom, alla här krävde ju revansch. Nu mot Kungälv, så det var bra. Ja, jag tycker framförallt att vi var, om vi säger nu var inte Kungälv bra, men ändå vi var bestämda över hela banan. Håller du med mig på det? Ja, det håller jag med om. Och trots att vi liksom tar ledningen ganska snabbt så trummar vi ändå på hela matchen och sådär, så det tycker jag var bra. Och sen tycker jag också något som jag har saknat lite i de övriga matcherna är att istället för att cirkla runt mål så våga forwards bryta in. Ja, precis. Vi har snackat mycket om det på och kört mycket om det på träningen och sådär, så det var bra att det lyckades. Nu väntar ju panten på söndag. Som du vet Jonas, det är Kisebergshallen. Det är ju ingen direkt lyx och flärd att komma till. Utan det är ju ett kylskåp. Det är aldrig lätt att slå panten där. Nej, det är det faktiskt inte. Så de kommer ju vara bättre där än vad de var här hemma. Första matchen om man säger så. Så det kommer nog bli tufft. Receptet är ju att vara disciplinerade och gå in och göra jobbet hela matchen. Och säger. Och inte bry sig om själva omgivningen i hallen om vi säger så, ja, va? Ja, precis. Det är bara att köra på. Lika bra som sist så ska det nog lösa sig, hoppas jag. Då önskar jag dig och laget stort lycka till. Tack så mycket.